Thorn Lightning, Landskrona stad och Tekniska högskolan i Jönköping har sedan 2011 jobbat fram ett showroom i Landskrona för en energieffektiv och säker utomhusbelysning i staden. Nu har också en grupp danska designers intresse för föreningen Ungt Lyst belyst rådhuset där de vill att arkitekturen ska komma fram. Hvor vi især har brugt rigtig meget tid og energi på at få en belysning, som komplementerer arkitekturen, frem for at gå ind og lege cirkus. Så det har været rigtig vigtigt for os, at det var noget, som man havde lyst til at kigge på, og som man ikke bliver irriteret af i hverdagen. De fyra designtjejerne hämtade inspiration från Landskrona genom att tillbringa en dag i staden med att fotografera olika miljöer och tala med landskronaborna. Något som hjälpte dem att bland annat avgöra hur färgstark belysning de skulle ha på rådhuset. Vi kunde se att vattnet var en riktigt stor del av hela byn vid att bara gå runt och ta bilder. Och det har vi simpelthen brugt som inspiration vid att bruge havets förändring i löpet av ett døgn. Vi har lavet 4 scenarier, som tager udgangspunkt i det her med havets forandring, som er solopgang, dagslys, solnedgang og månelys. Mange var interesserede af at se det seneste inom armatur og ljusdesign. Gæsterne var kommunanställda, installatører, energibolag med flere. De togs på en rundtur genom Landskrona så kallade showroom där Thorn Lightning kunde visa hur de kan ändra styrkan på lamporna, byta färg och skillnader i olika belysningar med hjälp av en iPad. Här visar de ljusskillnader på en central parkering. Det här är för att kunna visa då armaturerna i dess rätta miljö, vilka effekter det kan ha. Vad skulle du säga är det mest nyskapande med det här då? Det finns inget liknande i hela Europa. Det är faktiskt ett helt unikt samarbete och ett unikt showroom.